Stor rapport när fastighetsbolag och byggare knyter ihop säcken. Heta SK Hynix gör premiär i USA och så får vi storfrämmande ifrån Spiltan här i studion. Varmt välkomna till Börsfrukost. Det är fredag idag, det är den 10 juli och vi är på väg att summera en avvaktande börsvecka. Med mig i studion ska vi få besök av Spiltan redan nu, en framåtlutad Martin Blomgren. Stor rapport då, idag får man säga. Några rapportintryck ackumulerat så här långt? Ja, men hittills är det mest fastighetsbolag, men idag har vi en del med mer konsumentkoppling, bostadsbyggare och Byggmax och sådär. Så att, men hittills fastighetsbolag och de här vinstvarningarna som har kommit har ju inte skrämt tycker jag, utan det har ju varit lika många positiva som negativa nästan. Så att ändå en lite försiktigt positiv, en framåtlutad ton inför. Inga dåliga nyheter är bra nyheter. Ja. Idag kommer SK Hynix, förstås en koreansk sensation. Vi kan titta på Kospi-index, förstås uppmärksammat under hela året. SK Hynix, en av de två stora chipbolagen där, kommer att också noteras i USA med ticken SKHI. Tar in 26,5 miljarder dollar på kuppen, sägs vara 7 gånger övertecknad. Ja, men spännande test på riskaptiten. Jag antar att det blir väldigt mycket lättare för retailkunder runt om i världen att handla den här aktien på New York-börsen. Så det kanske blir en våg av momentum efterfrågan till på aktien då. Så får vi se hur länge det håller i sig. Det var ju väldigt bra intresse för SpaceX bland privatsparare, så att det kan man tänka sig att det blir här också. En våg av rapporter har vi också fått nu på morgonen. I alla fall dryga 20-talet stora bolag. Avarda vill jag nämna, som heter TF Bank förut, levererar lite större intäkter än väntat, omkring 900 miljoner kronor, drivet av fortsatt hög kreditkortsefterfrågan i Tyskland. Men jag tänkte vi ska prata bostadsbyggare och vi har fått ett par, och så har vi fått Byggmax. Lite annorlunda, men ändå, det heter ju ändå Bygg, så varför inte klumpa ihop dem? Ja, precis. Men man börjar med Beskab och JM då, bostadsbyggare som har haft, ska man ta en lång kurva, jag tror vi har JM någonstans här, så ser det ju hemskt ut för hela den här sektorn. Men sista veckorna så har det pignat till ordentligt och aktieköparna har väl också sett att priserna på bostäder, framförallt Stockholmsområdet, har gått upp och förtroendet är lite grann tillbaka bland bostadsköparna. Och om man läser vd-orden i de här rapporterna så ser man det också, att de pratar väldigt mycket om att den svenska marknaden är tydligt förbättrad, mindre utbud, högre priser och sådär. Så det är väldigt positivt. Sen resultatmässigt så är det lite svajigt, för det är en del engångsposter i JM, så den ser dålig ut, men den är inte fullt så dålig kanske som den ser ut, medan Beskab ser bra ut och det ser ut som att man får ganska bra hävstång på effektiviseringar. Så sprättigt på resultaten, men att hoppingivande med någon slags fiskekrokskänsla. Alltså, kanske vänder det nu. Vi kan prata om. Och ska man säga att om det kommer prisuppgångar nu så kommer ju det ta tid innan det syns i deras resultat, för att det är ju projekt som tar lång tid och innan prishöjningar kommer in i resultatet. Men så därför måste man ju blicka ganska långt framåt. Men som vi såg där, att den här fiskekroken upp, det finns ju långt kvar om det skulle vara någon gång återgå till en bra marknad för de här. Byggmax då, mer konsument förstås och hemmafixare än byggare. Ja. Men alltid en rolig indikator att titta på. Ja, men det här är ju deras stora dag, deras stora kvartal. Eftersom andra kvartalet är störst, inte minst kassaflödesmässigt. Och den här ser helt okej ut tycker jag, om än inte kanon. De har en tillväxt på 3% efter 3 raka kvartal med negativ tillväxt. Och marginalen är upp lite grann. Och de pratar om att konsumenten är fortsatt försiktig med större projekt, men att man gör lite mindre projekt. Så att det är väl fortfarande lite att det står och velar då hur konsumenterna vågar agera trots skattesänkningar och trots lite reallöneökningar, så är konsumenterna försiktiga i vissa segment. Ja, också en intressant faktor att följa. Många fastighetsbolag som rapporterat idag. Jag vill nämna att de 3 högst värderade, vi pratar ju ofta om substansrabatter, de som har mest premium, har rapporterat idag. MP3, Emilshus och Intea, förstås fängelseoperatör med mycket statliga kontrakt. Kan väl säga att Emilshus växer väldigt snabbt. Hyresintäkterna är upp 31% i den här rapporten. Förvaltningsresultatet nästan lika mycket. Rätt dämpad organisk tillväxt och stigande belåningsgrad däremot. Intea också en snabb växare. MP3 den lite mognare, långsammare, men alla de här 3 måste förvärva sig till tillväxt fortsatt. Det är ganska dämpat organiskt kan man säga. Jag har inte tittat på just de här, men jag gav mig snabbt in i Corium som också rapporterar, och inte helt överraskande så gör de lite nedskrivningar i böckerna, och det är Kista som är den stora faktorn då, där de kommer att tappa Ericssons huvudkontor på sikt. Men å andra sidan så tjänar de lite på sina bankaktier. De gör en stor investering i
i bankaktier, så de är upp lite grann under kvartalet. Jag har ifrågasatt manöver som verkar löna sig. Rutger Arnulfskåre med det lägst värderade fastighetsbolaget, apropå de högsta och de lägsta. Mer högt och lågt blir det nu när Stockholmsbörsen öppnar. Klockan har slagit 9 medan vi välkomnar Per Börjesson som är på väg in i studion, så tar vi fasta på en ganska blandad utveckling uppe till höger i grönt där ni ser storbolagen gå åt lite olika håll. Stockholmsbörsen verkar ligga runt nollan sett till OMXS30. Bulten är vinnare upp 10% tillsammans med Sivers Semiconductors förstås. Bulten är intressant. Man har ett litet börsbolag som aviserat att man säljer sin verksamhet inom fordonsindustrin i Europa. Ja, kontraktstillverkningen för fordonsindustrin då. De har tidigare gjort någon liknande manöver i Kina och USA, så de verkar försöka gå ur fordonsmarknaden, även om de kommer kvar delar och gå in på andra delar som är mindre flaxiga, och kanske bra tajming att de får till det här, för vi såg ju igår kom uppgifter från Volkswagen om att det skulle kunna vara ganska stora neddragningar i antalet modeller och i produktionen, och det spiller över på alla underleverantörer. Besqab ser också ut att få ett starkt mottagande, upp 7% på sin rapport. Ett par rapportörer, Q-linea, Carasent, som vi inte snackat om, finns också bland vinnarna. Kort Besqab-reflektion, Martin? Ja, men den såg ju stark ut resultatmässigt, och sen att vi då pratar om en bättre marknad också är ju positivt. Och de går in i den här rapporten med en bra aktietrend i ryggen, samtidigt som de på lång sikt verkligen inte har en bra trend i ryggen. Så att, de skulle ju behöva att det här håller i sig lite. JM handlas ner 3%. Rapporterande Netel är också bland förlorarna, ner 4,5%. När vi pratar kontraktstillverkare vill jag nämna norska Kitron som krossade förväntningarna i morse. Vd skriver att krafterna som driver deras marknad, alltså upprustning inom försvar, elektrifiering av strömnät och datacenter, inte visar tecken på att avta. Inom industri har vi också Volkswagen som presenterat ett stort och omtalat uppsägningsprogram. Och lilla Fagerhult som igår kväll presenterade ett sparpaket, Martin. Ja, de har ju haft det väldigt, väldigt tufft både på börsen och operationellt, och de har ju sagt att de ska se över vad de ska göra, och nu kommer det lite fakta. Jag har inte hunnit titta på det faktiskt, men någonting måste ju göras, för den här är ju väldigt pressad. Allt annat än lysande. Däremot har vi fått stor främmande i studion. Per Håkan Börjesson, du har också rapporterat, även om investmentbolag kanske inte alltid är så roliga att titta på just rapportdagen, eller vad tycker du? Nej, vi har ju extremt långsiktiga köper och bollar och har ganska fullinvesterat, så det händer ju hela tiden. Vi jobbar i portföljen med olika bolag och gör olika saker och ökar värdena, men annars... Och sen är det lite tråkigt då när man ser 50% onoterat och lite småbolag, då är det inte det som börsen gillar, så att säga. Så man känner sig lite som Buffett, vad jag skriver ju det i rapporten, att 1999 då skämtade ju Buffett lite grann, då var det ju internetbolag då, så köpte han tegelpannor och färg och annat. Man känner sig likadant faktiskt, och det tar ju lång tid. Men på lång sikt så tror jag man vill vinna, man har en bra portfölj, men det kan ta lång tid innan det vänder, innan man har rätt bolag, så att säga. Men alltså, er portfölj är väl dataspel och fastigheter? Det är väl rätt saker som rör på sig? Ja, vi har ju ganska mycket. Vi har ju en hel del serieförvärvare och jag är entreprenörsbolag. Så de två delarna är 25%. Men det är ju 15% fastigheter. Och sen är det ju spelta fonder 25% och Paradox 25%. Som är stora innehåll. Bland nyheterna har Paradox bytt lista och flyttat upp. Jag antar att det är en av kvartalets viktigare händelser för spel. Ja, det är ju liksom möjligt att köpa tillbaka egna aktier. De har ju stor kassa och de har ju haft lite tufft, gått upp och ner under ett antal år då. Va? Men vi tror det är ett antal spel på gång. Här är någon ny stor spelmässa i augusti. Så att jag tror att vi tror ju på bolaget och har ju varit långsiktig ägare med en stor del av våra framgång. Och sen har de de här 6 miljoner månatliga spelarna, så att vi känner oss inte oroliga. Men det kan ju ta lite tid innan marknaden ändrar sig. Från spel till spekulation. Jag vill nämna Sivers Semiconductors som vanligt mest omsatt på Stockholmsbörsen, upp 15,6%. Jag vågar inte fråga en långsiktig investerare som Per Håkan om den här aktien, men några reflektioner från dig. Jag har skrivit om det en del på EFN igår. Nej, men nu är det ju lite insynsköp och försäljningar åt båda håll som stökar till lite här. Men insynsköp från styrelsemedlemmar, vilket ju verkar vara lite då kopplat till att det är en del av ersättningen till styrelsemedlemmar. Så att vilket signalvärde man ska våga läsa in i det där vet jag inte, men det finns ju de som läser in ett starkt värde med tanke på hur mycket aktien är upp i alla fall.
Per-Håkan, generellt, om vi lämnar det här bolaget, tycker du att insynsaffärer är en liksom någonting att hålla i handen för investerare? Ja, när man köper bolag så är det absolut en signal. Då tror vi ledningen på det. Men däremot man säljer aktier, då kan det ju vara att man ska köpa en ny fastighet eller man skiljer sig eller någonting. Så det säger ju inte så mycket, men det är absolut en köpsignal när insiders köper. Köpsignaler är mer handfast alltså än försäljningar som kan ha många skäl. Det är en bra tumregel. Det är fredag idag. Vi har en Stockholmsbörs som nu när har balanserat kring nollstrecket under de minuter marknaden har varit öppen. Har du någon tanke om marknadshumöret mer allmänt? Ja, man är ju allmänt nervös när det är höga värderingar, AI-bolag och SpaceX och allting, och det kommer påverkas. Jag tycker mentalt måste man ju alltid vara förberedd på att det kan komma en nedgång på 50%. Det tycker jag. Det kommer hända förr eller senare. Men om man inte har några lån som i vår portfölj, vi har bra bolag, så klarar vi av det. Det är liksom, men mentalt måste man vara förberedd på det, att det kan komma en jättesmäll. Men när den kommer, om det är om 1 år eller om det är om i nästa vecka, det har jag ingen aning om. Tittar du på geopolitisk oro? Brukar du försöka börstajma utifrån nyheter? Nej, det gör vi inte, utan vi har våra bolag och köper och behåller och är långsiktiga. Så att vi tittar inte mycket på det. Kortsiktigt då, det är fredag idag. Ibland är fredagar jobbiga när man är orolig över vad som händer i världen. Kort reflektion kring. Ja, men nu handlar det mycket om, nästa vecka kommer ju vara en massiv rapportvecka, så det här är väl lite lugnet inför det då. Då kommer vi ha väldigt många av de stora verkstadsbolagen, väldigt många av bankerna, så att vi kommer nästan ha det är som att alla vill rapportera innan de kan gå på semester nästa fredag. Så att om en vecka kommer vi veta otroligt mycket mer än vad vi gör idag. Ja, så är det förstås. Vi pratade tidigare om att vi inte fått så mycket vinstvarningar hittills. De rapporter vi har sett i flödet generellt ser ganska hyggliga ut, får vi säga. Gör du någon reflektion kring det? Tittar du på? Nej, det tycker jag väl att det är väl förvånansvärt att man trodde det skulle varit lite mer smälla med tanke på allting måste ha hänt med oljepris och annat. Men det har varit förvånansvärt lugnt, tycker jag. Du har en hel del småbolagsexponering, nämnde du också. I åratal nu har vi suttit och frågat oss när fastigheter och småbolag ska vända upp. Har du någon småbolagsspaning till oss? Ja, men det har man hoppat på i flera år, så att säga. Men det är ju utflöde då, när det går sämre, då gör småspararna. Så har vi ingen hjälp av AP-fonderna, säljer ut, och sen har vi då nästa BPM slänger ut ett antal småbolagsfonder och liksom det. Så det är ju tråkigt att våra politiker, det är ju ändå det som skapar nya bolag, att man kan komma in på börsen. Så det tycker jag är jättetråkigt. Men det finns väl hopp om att mindre bolag borde ju växa snabbare och få bättre utveckling. Så det finns ju hopp om det, tycker jag. Men så långt har det varit fel. Det blir väldigt intressant att se mottagandet, tycker jag, på de mindre bolagens rapporter under det här kvartalet. För att det har ju varit de här faktorerna som du är inne på som har tryckt ner. Att även en bra rapport kanske aktien har gått ner eftersom någon vill ut. Och om de flödena avtar så kanske det blir mer rättvisa reaktioner den här gången. Ja, det får vi hoppas på. Rättvisa reaktioner, småbolag. Jag vill återkomma till fastigheter. Men jag vill nämna Öresund, ett annat stort investmentbolag som också rapporterat. Det är ju ett bolag som framförallt borde tjäna en slant på det här Bahnhof-budet vi pratat om denna veckan. Ja, men det gör de. De är med där, även om det är en lite mindre del av deras portfölj. Men så har de stora Scandi Standard och Ovzon drog ju portföljen väldigt mycket under första kvartalet. Och sen har det vänt ner lite, så att det här andra kvartalet går de ju lite sämre än vad börsen har gjort. Men det vet man eftersom hela portföljen nästan är noterad. Men de tillhör ju de som har en substanspremie, men aktien är högre än vad substansvärdet är. Så att rekommendationen när man tittar på det blir ju ofta att man köper de aktierna du vill ha i portföljen istället för att köpa Öresund. Reflektion på premie och rabatt i investmentbolag? Nej, men det är ju, i våra fall har vi ganska stor rabatt då. Och det är ju liksom, det har varit dålig performance under flera år, och sen Paradox har gått upp och ner, och liksom småbolag som inte har gått bra, då blir det ju rabatt. Och sen har vi säljt till många gamla aktieägare som köpt aktier för 3,25 som är i min ålder, och vi säljer för att få pengar till sina barn och annat. Så att det är väl ett antal faktorer. Och det gäller ju att göra bra affärer och visa att det finns värden i portföljen, och kommer ju det försvinna så småningom. Men det är ju samma som Investor för 20-30 år sedan hade jättestor rabatt också. Det gjorde de ju bra affärer och visat att de klarar att slå index. Så det kommer väl förhoppningsvis vi klara av också, även om det kan ta lite tid.
Öresund har också i vd-ordet pratat om att Sverige är ett land som borde ha förutsättningar för lite bättre konsumtion framöver med sänkta skatter, en av Europas lägsta räntor. Vi tror fortsatt på förbättrad svensk konsument framöver. Det kan påverka Bilia, Scandinavian Standard och Scandic Hotels, skriver vd med hänvisning till 3 framträdande innehav. Ja. Framförallt de här första 2. Vi pratade om Byggmax tidigare, Martin. Ja, de pratar om att det var försiktigt med stora projekt och samtidigt vågar folk uppenbarligen köpa bostäder i högre takt och sådär. Så det är ju lite tudelat. Man ser vissa bolag lyckas jättebra trots tuff marknad, Clas Ohlson, medan H&M har det tuffare. En hel del H&M-konkurrenter har kommit med bra siffror, så att man får försöka bena ut vad är hela branschen och vilka bolag är det som lyckas ta marknadsandelar och vilka tappar. Konsumentspaning. Nej, men det låter väl logiskt tycker jag. Men det är väl den här allmänt geopolitiska oron och krig som gör att folk är nervösa även om de får mer pengar. Så det kan man vara förundrad över att det inte blir bättre konsumtion faktiskt. Det kanske kommer snart. Jag vill också återvända till fastighetssektorn där vi fått många rapportörer. Öresund för övrigt är också en fastighetsägare, precis som Spiltan. I Öresunds fall handlar det om Stenhus som har gjort återköp med hänvisning till den låga värderingen i sektorn. Jag vet att du tycker om återköp som generellt verktyg. Några reflektioner när det gäller just fastigheter där du har stora rabatter? Nej, vi har gjort en ny investering i Wilséns fastigheter i Linköping som är då industrikåkar som är ganska hög direktavkastning som vi gick in tillsammans med P.O. Persson och Wilséns bygg. Och sen har vi ju Klara Bo och Svea Fastigheter. Jag känner inte till det här bolaget. Är det börsnoterat? Eller? Nej, det blir helt onoterat. Så där äger vi 37% och P.O. Persson, vårt annat fastighetsbolag, är 37%. Och sen har vi då Klara Bo och Svea Fastigheter som går ihop. Och det är ju förhoppningen att största bostadsbolaget ska få bättre kreditrating och mer intresse från indexfonder och från institutioner. Men så här långt har det ju inte stämt att ingen för 5 år sedan gillar alla bostadsfastigheter och nu är det ingen som gäller. Men jag tror absolut på det här med återköp och det är väl en förhoppning att även Svea Fastigheter kanske kan börja med, men de har lite nybyggda fastigheter som de kan sälja. Och vi har faktiskt i våran likvida portfölj har vi faktiskt köpt Castellum för några månader sedan som har ju gått kanonbra. Och då jag tycker deras modell att sälja fastigheter och köpa tillbaka egna aktier är absolut den rätta modellen man ska göra som fastighetsbolag. Tror du att fler kommer att ta efter här och säga att det finns? Ja, det borde jag. Jag är förvånad att inte fler gör det och argumenterar att det klarar på. Vi köpte tillbaka lite grann, men vi kunde köpa tillbaka mer då att använda. Och det är frågan om man ska använda kassaflödet till återköp, men det är ju liksom lite grann att man är rädd för att montera ner bolag. Psykologiskt är det väl svårt att göra återköp, men ur ett aktieägarperspektiv tycker jag absolut det man ska göra när man har så stor rabatt som många fastighetsbolag har. Jag håller inte med. Jag tycker jag har sett flera tecken på att fastighetsbolag faktiskt gör återköp nu. Och det känns, jag var på fastighetsdagarna i Båstad och det känns som att många tittar på Castellum och vill göra samma sak. Nästan till den grad att jag frågar mig att om alla börjar med återköp så kanske det inte blir en komparativ fördel längre. Frågan är om man överger sin själ då. Om du slutar expandera, köpa fastigheter och växa kärnverksamheten och istället blir mer finansiellt och börsstyrd, kan det vara kontraproduktivt på lite längre sikt? Nej, men jag tycker att ur aktieägarperspektivet det är ju fantastiskt. Du köper tillbaka men i fallet Klara Bo med 50% rabatt och du får ju öka andel av de fastigheterna som är kvar. Så att jag tycker det är en fantastisk affär. Utan några skatteeffekter och utan att göra någonting får man större andel av bolaget. Så jag tycker absolut det man ska göra i det marknadsläget som är nu. Sen kan det vara viss motstånd från ledning och från de som vill bygga vidare. Men jag tycker absolut det är rätt modell att göra i den marknad som vi har. Nej, men om man har en jättestor rabatt, då säger ju marknaden på något sätt att din själ är inte värd 100%. Du är inte riktigt det du säger att du ska vara. Då är det väl rationellt att titta på om man kan sälja och återköpa aktier. Så att, jag tycker också det är en väldigt spännande utveckling. Jag lämnar Klara Bos rapport väl var solid och ganska odramatisk. Substansvärdestillväxten är väl lägre än vad man har hoppats på i sin målsättning. Ja, men det är ju stabilt med det är ju fördelen med bostäder att du inte har några vakanser och så att det är ju fördelen och sen gör man ju rotrenoveringar då en del av kassaflödet. Men nackdelen är väl att det inte växer. Du har ju inte så mycket tillväxt i det här segmentet. Ja, men en anledning varför substansen har ökat till 35 kronor och kursen är väl 14. Det är ju att vi har gjort lite återköp under året så att
Men det är klart att det tar tid. Det är inte så stora kassaflöden med tanke på att det är ju skillnaden mellan räntan och avkastningen är inte så där jättestor när det gäller bostadsfastigheter. Men det är ju stabiliteten och säkerheten i de här, åtminstone de allra största. Det är ju huvuddelen stora städer som vi har fastigheter. Så det är ju inga vakanser där i de städerna. Jag tänkte vi ska runda av med en titt på Stockholmsbörsen. Pianobilden som visar de största bolagen visar att Saab nu finns bland förlorarna på nedgång på drygt 1%, medan SCA och Boliden är storbolag i topp. Martin, Stockholmsbörsen är upp 0,1-0,2%. Bulten och Sivers Semiconductors är stora vinnare, upp 15%. Byggmax också upp 4% tillsammans med Bravida som tagit en order. Kort avslutande reflektion. Ja, med Beskab och JM går helt olika håll. Det är 6% upp på Beskab och 6% ner på JM. Så att även om båda ser en bättre marknad så är resultatet som styr här då. Vill du säga någon klok avslutande reflektion in i helgen, in i framtiden? Ja, jag brukar säga börsen går upp, ner och lika. Jag får alltid rätt. Det är min slutkommentar. Och liksom det här med att göra prognoser. Jag brukar skämta och säga att Gud uppfann de här nationalekonomerna för att vädergudarna skulle se bra ut. Så att jag är, framtiden är alltid osäker, men på lång sikt är man vinnare när man har aktier och aktiefonder. Det är mitt budskap som jag alltid säger. Säger Per H. Börjesson som tillsammans med mig och Martin Blomgren bäddat för en solig och fin fredag. Lycka till där ute. Börslunch är tillbaka 11.45 precis som vanligt och efn.se tar aldrig paus. Nyheter dygnet runt. Tack för detta. Vi ses snart. Hej! Du vet väl om att vi på EFN ger dig ekonominyheter hela dagen, inte bara här i podden. I Finansmagasinet hittar du aktuella berättelser, skarpa perspektiv och förklarande texter om börs, finans och näringsliv. Bland skribenterna finns Johan Norberg, Martin Krag, Katrin Kilos och Fredrik Strage. Dessutom gör Martin Kellerman comeback som serietecknare. Testa Finansmagasinet i 3 månader för 19 kronor i månaden. Prenumerera nu. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.